Fartygets befälhavare med besättning önskar er välkomna ombord på Vasa Lines Aurora Botnia. Vi ber er om er uppmärksamhet för en kort säkerhetsinformation ombord. Fartygets personal är utbildad för att ta hand om er säkerhet vid en nödsituation. Följ alltid personalens direktiv. Vid en eventuell nödsituation meddelas detta genom fartygets högtalarsystem och alarmklockor med en signal bestående av 7 korta och en lång signal. När ni hör denna signal ber vi att ni lugnt beger er till samlingsstationerna som finns på däck 7 och däck 8. Lämna kvar ert bagage, klä er varmt, använd inte hissarna. Dörrarna till bildäck är låsta under sjöresan och tobaksrökning är endast tillåtet på yttre däcken. Om ni har frågor gällande säkerheten svarar personalen gärna på era frågor. Vi tackar för er uppmärksamhet och önskar er en trivsam sjöresa.